Då sitter jag här med någon som kanske är med i flest games i alla fall när det gäller det internationella. Johan Westberg, Veppa, så är jag rätt nu? Ja, precis. Du är in-game observer tillsammans med Skriof. Alltså hur, om vi tar rent krasst, vad är det du gör egentligen? Vi sköter kameran, försöker se till så kills inte blir missade, följer lite vad castersna gör, se till så de gör ett bättre jobb i princip, gör så castersna ser bra ut. Men, för du har alltid kontakt med castersna i örat antar jag, hur många gånger om dagen är det så att jag skulle hellre vilja gå dit men nu pratar de om det här? Det händer väl då och då, men många av de lägena så är det väl försöker följa castersna så mycket som möjligt. Och sen så, de gångerna när man vill gå till något annat är om något annat verkligen händer och de inte ser det. Annars så försöker man liksom följa så mycket som möjligt se, så man får lite så här ett bra flöde. Men kan inte du berätta lite grann om din MOBA-bakgrund? Du har väl spelat lite och hållit på med det här förut, eller hur? Ja, alltså jag började ju, första MOBA-spelet var ju hon. Så jag spelade Heroes of New Earth först. Höll på med det i, vad blir det, sen betan 2,5 år och sånt höll jag på med det. Och sen så lyckades jag få min betanyckel till Dota 2 en månad efter första International bara. Spelade det lite halvt och sen så efter ett halvår i princip så började jag spela jättemycket. Och då kom jag in samtidigt i kontakt med Good Studio och började jobba där. Började som kommentator och sen nu har gått över till Observer. Så det har väl varit de senaste, vad blir det, 5 åren som har varit trupen sitt. Men alltså hur blir man observer? Nu känner jag det så jag måste skämtsamt fråga. Är det för att man är för ful för att vara på kameran? Alltså hur kommer man in i det liksom? Alltså största anledningen för mig var väl att jag var aldrig tillräckligt bra casters i princip. Alltså ganska svårt. Det som jag brukar få från James för det mesta var jag kan börja med någonting jättestarkt och ha en jättebra argument för någonting. Och sen så bara rinner ut i sanden. Jag får aldrig fram en liksom bra slut. Så jag liksom, jag var ganska, jag sa väldigt mycket grejer om och om igen. Liksom. Jag repeterar mig själv väldigt mycket. Och sen så fick jag chansen, jag och Scruff fick chansen att göra observing. För vi hade ju ADBC som var Starcraft 2-observer. Bodde tillsammans med oss i Good Studio. Och kände att men, Dota 2 är inga observers. Liksom. Och hon vet ju hur svårt det är att göra det själv som caster. Så varför testar vi inte att vara Dota 2 Observers? Och så började jag Scruff med det när jag fortfarande var kommentator. Och sen när jag slutade vara kommentator så började vi luta mer och mer på att jag började göra också. För jag har ju haft den stora ynnesten att jobba med dig när du har varit legat in i OBS-slottet. Och personligen så är det ju alltså bättre att du gör det än att jag gör det själv. Vilket i mitt huvud inte går ihop. Vad har du liksom... Om du ska förklara för någon som inte fattar riktigt vad du gör jämfört med att bara titta på ett game. Vad är det du har polerat på? Vad är det som du liksom har blivit bättre på de senaste åren då i det här? Alltså det jag jobbar mest på senast är väl... Alltså jag spelar ganska mycket Dota för att hålla koll på liksom, vad man ska förvänta sig över ett game. Liksom. När vissa grejer, när folk ska få blink daggers och allt möjligt sånt. Liksom. Bara för att hålla koll vad man vill kolla efter. Och sen är det mycket så här, kolla på minimappen och sånt för att se vad som händer. Och som sagt, eftersom jag har varit kommentator själv så vet jag hur svårt det är att liksom föra fram ett argument samtidigt som man sköter kameran och försöker hålla koll. Liksom. Och det är väl lite därför, det är väl det vi har försökt jobba på mycket med just se till så vi följer casterna och sen bara allmänt hålla uppsyn vad som händer. Men skulle säga att det låter ju egentligen som en supportspelare, kanske en midspelare. Har koll på minimappen, ser till på timing. Så tror du att det påverkar ditt spelsinne också? Eller? Till en viss del, ja. Så kollar jag mer på minimap när jag spelar själv. Och försöker liksom bli bättre. Jag vet inte. Jag är ju ett dåligt temperament. Så jag vet inte om det hjälper mig så mycket. Men jag får suget att spela i alla fall från Observer, för man ser de bästa spelarna hela tiden liksom spela, så man får ju suget att vilja spela hela tiden i alla fall. Så. Men jag vet inte, allmänt så tror jag väl lite mer uppsyn över min, alltså allmänt vad som händer i spelet, men jag gillar att spela hard carry, så jag brukar vara ganska insatt i att bara höra guldet klirra liksom. Men du, om vi ska titta på den här tävlingen nu och hur den ser ut och sådär. Jag förstår att du naturligtvis inte kan ha någon favorit så. Men om du skulle ändå gissa på en topp 3 i den här tävlingen. Nu har du chansen här att visa hur duktig du är på att se. Vad tror du? Jag har ju en favorit och det är ju Team Streak helt klart. Och jag skulle tro att det skulle bli... Topp 3 blir nog Secret, LGD och EG.
är de som jag känner jag har liksom störst chans att komma till topp tre i alla fall. Men det finns ju, alltså med gruppspelet som har varit nu så ser man att alla kan ju slå alla i princip. Så det finns ju en stor chans att det blir en annat topp tre också. Men det som jag personligen skulle säga också bäst med inom tittarantal och liksom bäst för hela turneringen sig, så skulle det vara antingen EG LGD-final eller Secret LGD-final skulle nog vara den absolut bästa finalen vi kan få. Men nu säger du den bästa och vad du känner för att säga, men tror du att Secret är det bästa laget också? Ja, jag tror det. Jag tror att de har ju två stycken kaptener, eller de har ju två personer som har varit kaptener, Papi och S4, som har vunnit internationellt tidigare. Så de har ju liksom, de vet ju vad som krävs för att vinna. Och sen så har de riktigt starka spelare bakom sig också som de verkligen kan liksom föra det vidare till. Och det är väl därför LGD som är så läskiga också från kinesiska sidan. För de har ju Xiao Wei som vann International förra året. Och han kan också föra ett lag till vinst. Det såg man verkligen förra året med Newbie. För ingen förväntade sig att Newbie skulle vinna. Och sen så bara kommer de och vinner hela grejen. Så det känns som de två lagen verkligen har störst chans. Men jag tror att Secret kan klara hela vägen. Vi var och kikade igen på arenan, vi får inte avslöja så mycket, men det var ganska coolt där. Vart är din plats på det hela? Får du synas någonting där? Jag får reda på det imorgon. Vi ska faktiskt åka över imorgon och kolla. Så får vi se. De ska ha lite, vad heter det, förberedningar och sånt med talent. Så ska vi åka med och kolla, så får vi se vart vi ska sitta. Jag skulle förmoda att förra året så satt vi bakom scenen. Men jag har hört att det är lite annorlunda nu, så vi får lite se vart vi kommer sitta. Ja, alltså jag kan säga så här, det går inte att sitta bakom scenen. Så mycket kan jag säga, utan att säga för mycket. Men du, vad kul att få snacka lite med dig. För du är en sån som faktiskt är med i väldigt många turneringar och syns kanske allt mer sällan. Jag menar, man vet inte om att du är där. Vi vet det, vi som har lite koll. Men vi har ju många svenskar i finalen om vi skulle få Team Secret där. Så är det ju. Skruff, är han kvar här? Ja, vi kommer splitta i princip. Vi kör en bäst av tre var i princip när vi kör. Vem får finalen? Förra året så gjorde vi, jag tror jag gjorde första gamet och Skruff gjorde de andra tre för att jag gjorde losersfinalen. Och det blir väl någonting liknande i år. Beroende på vem som gör losersfinalen gör de väl ett eller två games i Grand Finals och så gör den andra personen resten. Tack så jättemycket för att du var med på intervjun och ni där hemma, ni får i alla fall se Veppas musklick under den här turneringen. Det kan jag lova er. Ha det!